Och välkomna ska det vara till ett helt nytt avsnitt här på våran hardcore let's play, kan man säga det? Kan man säga så? Man kan säga ultra hardcore let's play. Just det, ultra hardcore. Vi har ju faktiskt gjort så här nu att folk, att man trycker på tab, då ser man våra ultra hardcore hjärtan. Mm. Ja, jag saknar ju ett halvt hjärta där. Ja, det gör du faktiskt. Högst obra. Ja, så kan det vara med det. Sen har vi ju, den har vi ju visat en gång, den här fiskefarmen. Men det vi inte har visat är ju att du stod och fiskade lite när jag kom in förut. Ja, det gjorde jag. Ja, då fick du det där spöet där och massa annat här i. Jag har fiskat upp 2,5 vanligt fiskespö, oönkäntat. Ja, det har du gjort. Och då fick du den här rackaren. Och då var det Luck of the Sea, Unbreaking och Mending på den. Så det var ett sjukt bra fiskespö som första fiskespö. Det var det faktiskt. Ja, och då tog jag det fiskespöet. Sen fiskade jag upp 3 fiskar med det fiskespöet. Ja, det gjorde du. Varav en av de grejerna var en ny fishing rod. Som hade lure 2 på sig. Och den här som du fick har ingen lure. Så jag tänkte om vi sätter ihop de två. Så för det första så blir det Luck of the Sea 3 istället för Luck of the Sea 2. Det då. Jag tror att 3 är max. Ja, Luck of the Sea 3. För att det var Luck of the Sea 2 på den jag hittade också. Så det blir lure 2, Luck of the Sea 3. Mending on Unbreaking 3. Så det blir ett riktigt, riktigt bra fiskespö faktiskt. Sen har jag en Power 4 Unbreaking 3 Infinity-båge på mig också. Ja, det såg jag. Kan du slänga hit den för att se bara? Den fick jag upp. Ja, jag såg faktiskt att du fick upp den. Den låg där i när jag kom in. Ja, grejen är att jag fick en Mending-båge först. Ja. Med Unbreaking på. Så, men jag satte ihop den till... Då lagade jag upp den med XP när jag fiskade. Jag höll den i andra handen. Ja. Sen satte jag ihop den med den andra så jag fick Infinity istället för Mending. För att jag tror att vi kanske har lite svårt att få massa pilar, tänker jag. Ja, vet du, jag har problem här för att jag är 19 levlar och jag måste ha 20 för att sätta ihop dem så att det blir ingenting med det. Jag har 23. Ah, den ligger där längst upp till höger. Sen har vi den rackaren där. Den där kan vi slänga. Slänger vi den där. Då sätter jag dit den i itemframen igen. Ja, det låter som en väldigt bra idé. Då har vi en superfin båge där. Sen har jag kokat fiskar till dig. Jaså? Ja, det har du i din kropp. Det har jag i min kropp, ja. På dig förut. Ja, det gjorde du faktiskt. 48 stycken. Ja. Det är jag bockar och bugar. Mm. Oj, det satte jag ut en sån där. Jag gjorde de här två också. Har du hittat någon pilen? Jag har gjort en pilar. Ja, för jag hade en pilar. Jaha. Så ja, du kunde ha till din Infinity-båge. I got it. Nej, men då tror jag att vi är klara. Just det, gott folk. Glöm inte att lämna en tumme upp förresten. För våran ultra hardcore-serie här. Vi satsar ju på 3000 tummar på den här serien. Mm. Jag har aldrig blivit 3000 tummar på den här serien. Men vi satsar på 3000 tummar. Men det är klart. Man ska sikta upp. Sikta mot stjärnorna. Gräset börjar ta sig här också. Jag var och sprang upp i trappan och kika lite. Det gjorde han. Vad är vi på? Ja. Den är på I47. Ska vi se. Herregud. Så, ja. Då tar vi och springer iväg. Just det, vad ska vi göra idag, gott folk? Jo, vi ska faktiskt... gräset börjar ta så här. Nice. Vi ska faktiskt ut och leta efter... Vad heter han, sa du? Oxide Daisy. Oxide Daisy. Yes. Oxide Daisy, det är en blomma. För vi har ju faktiskt fått det briljanta tipset i idén här. Att om man gör sån här crazy ass stew... Vad heter det då? Det heter så. Nej, vad heter de? Den här crazy stew. De här galenstuvningen. Garden suspicious du heter suspicious det. Då kan man få regenerering. I 7 sekunder. Vänta nu. Nu ska jag välja ett håll och så ska jag gå härifrån. Och det hållet jag väljer. Jag ska välja åt det här hållet. Det här men jag får det ju efter dig. Det här är east. Då går vi east, gott folk. Ja. Så, nu ska vi leta efter Oxide Daisy. Vi skulle ju ha haft bowmeal. Ja. Då tar du bort blomman bowmeal så det kommer upp en ny och... Och så. Det är sant. Vi lämnade ju allt bowmeal där. allt bowmeal? Åh nej. Det här, så rackars mycket har väl inte. Det här är jättedumt. Att hoppa upp på saker när man kan... Ja, nej, det ska du nog inte göra. Nej, det ska man nog faktiskt inte göra, gott folk. Flower forest, sunflower plains och plains. Vad är det här? Där finns de. Dadelion. Om du hörde vad jag sa. Sunflower Florence... Sunflower Florence, yes. Vänta, jag tror att jag hittat den. De finns i Plains.
Plains, ja. Men jag tror att detta är en Oxide Daisy, faktiskt. Lilla gubben. Ja, du kan vara liten. Här har vi en Oxide Daisy, du! Jag vet inte vart du är. Ner till höger. Och då ner till höger? Mm. Du vet ju inte vart jag är. Jag tyckte att jag såg dig där uppe. Ser du grisar? Ja. Ja. Ja, ser också grisar, men ser inte dig. Jo, där. Ner till höger. Jo, det gör jag. Jag sa ju ner till höger, du lyssnade ju inte. Ja, nej, det gjorde jag faktiskt inte. Här borta är det nog ännu mer Oxide Daisies, tror jag. Åh, gud hjälp mig, här är ravin. Hallå, så. Den där. Är det dia där nere? Nej. I think not. Frågan är om man ska ta och kutta de här grisarna när man ändå är. Få lite mat. Men å andra sidan behöver vi ingen mat. Vi har fisk. Nej, nej, det behöver vi inte. Du, det är ett helt gäng med Oxide Daisies här. Det är ju väldans trevligt. Du! Just där. Kutta du. Korna, ja. Vänta. Här, just på den här fläcken skulle vi markera så vi kan göra det platt här och sen bara bomila. Men du, vi gör så här. Vi gör så här. Jag har en kobbel. That's it. Här, jag sätter dem i ytterkant på alla de här blommorna här. Ja, då sätter jag den här då. Så. Så. De här koordinaterna kanske vi skulle skriva upp på en skylt. Ja, en skylt som vi kan ha i bossen. Ja, det har varit superbra. Så. Då ska vi se. Det är 260 och 350. Very GG. Oxide Daisies. Då norpar jag dem här. Gör det. Nu behöver vi bara ett gäng svamp. Med svamp, ja. Det är inte svamp måste vi ha. Varje dag man hittar svamp. Nej. Du, jag funderar på att kutta de här kossorna så vi kan få lite läder, så vi kan få lite enchantingböcker. Är det inte en Oxide Daisy på berget där? Vänster. Jag tror det. Jo, det är faktiskt en. Jaha. Stackarn. Du, jag tar de här korna här. Gör det, så kör jag lite parkour. Du, om du hittar någon sugarcane. Oh, här var det med. Ja, I know, vi måste ha det. Så behöver vi bröd, tänkte jag säga. Vi behöver... Vi behöver dem. Ja, vi behöver dem. Vi behöver dem till sån här papper, va? Så vi kan torka oss i rävi när vi... Nej, men så vi kan... när man går på toaletten så man måste använda papper då, så att man... Du vet. Ja, precis. Det, annars tappar man HP. Ja, man använder ju inte snäckskal. Det är bara filmer från 90-talet man gör det. Ja, precis. Oh, här var det ett hål. Ja, nice. Jag går vidare. Ska vi gå vidare öst, eller? Nej, du är där borta. Ja, men jag har en hel del sådana där nu. En del vadå? Också i races, ja. 18. Ja, det är bra. Vad det är det du? Ja, jag tog kossorna. Det blev 5 stycken läder. Det är 5 böcker. Ska vi fortsätta öster, eller? Eller ja, vet du? Åh, här var tåliga. Den hoppar över. Nice. Ja. Fråga kolon. Ska vi ta och kutta lite får så vi kan göra en säng? Så att vi, det kan vi göra. Så att ifall, men det blir alldeles strax natt. Exakt, så att vi ska göra en säng så att vi kan sova bort natten. Fattar du? Ja. Ja, jag springer runt här på plainsen och tittar lite. Gör det. Du får gärna kötta. Jag ser till när jag har fått ullen. Ja, ja. Nu har jag 3 ull. Bam! Jag fixar detta brush. Så. Ja, här var ett... Vänta nu. Jag tänker att vi kanske eventuellt kan hitta typ en sån här... En sån här by. Village. Ah, det hade nog kanske varit nice. Faktiskt varit nice. Jag har den här. Ska vi fortsätta istället så att vi vet eller ska vi svänga här? Alltså jag har... Jag kan gå east. Ja, kom då. Far east. Ja, men jag är ju på väg east här. Vart är det då? Uppe på kullen. Ser du mig? Nej. Men då var du uppe på kullen. Gick du upp för... En kulle och ner för ett berg. Mm. Men jag är mitt ute på plainsen. Jag är jämte där vi markerade blommorna. Nej, men då är det ju fel. Vi ska ju east. Ja. Ja, just det. Ja. Ja, jag kommer. Men har du säng så du kan göra säng? Jajamän, jag var på väg åt fel håll. Jag var på väg åt south. Där är du, ja. Jajamän. Är det jag? Är det du? Men ska, ja. Jag har säng alltså. Det är no worries. Ja, no worries. Varför det har jag inte jag? Nej, men jag har. Jag fixar. Mm, very good, very good. Säg till när jag ska sova. Är det natt nu? Ja, så gott som. Du kan nog parkera där, tror jag. Ja. Nu sover jag.
Ja. Nu kan du logga ut. Nu loggar du ut. Ja. Nu är du välkommen in. Så. Tack. Jag har kuttat sängen nu. It's dead. My säng is dead. It's dead. Men då har du ingen spån. Jo, det har jag faktiskt. Nej. Det jag hade förra sängen väl? Nej. Nej, det har inte. Du, ska vi kutta de här hästarna? De ger väl läder, gör de inte det? Ja. Ooh. Take aim. Vilken tur att inte de... Akta nu så att du skjuter mig. Nej, jag ska inte skjuta mer. Vilken tur att inte de här hästarna... Nej, det är inte ett enda läder. Vilken tur att inte de här hästarna arbetar tillbaks. Jobbar tillbaks, fightas tillbaks, slåss, bråkar. Mm. Ja, ja, nej, det är tur. Du, jag hittade gris eller hästar där borta. Och du, kor. Nej! Det är... Ett föl. Ja. Det är jäkla massa blommor här. Ja, ta Daisy då. Ja, oh ja. Det gör jag. Det är, där ser jag dig långt bort i fjärran. Hur jag många... Jag skådar ännu fler här. Mm, kill dem. Eller jag menar, ta dem. Take them all. Ja. Det som är nackdelen med de här, versus potions, det är att du kan ju bara ta den när du är hungrig. Just det. Men det är inte så svårt att bli hungrig. Det är bara springa. Ah, nej, men så här om det är i panik. Ja, ja, du menar så. Nej, nej, men panna, ingen panasonik. Oj, kolla här! Wow, du, dit ska vi inte gå, hörru. Nej, okej. Dit ska vi inte gå. Vadå? Då är vi dead. Ja, just det. De där är ju helt galna. Ja, den. Jag är i sögen. Ja, men det behöver du inte vara. Det finns ingenting att vara sögen på där. Kan man... Det finns... En låda med skräp där inne. Ja, just det. Det var en sån sak. Ja. Det finns ju värre saker i livet än skräp. De står och tittar på varandra och hotar varandra med pilbåge. Ja, så gör de. Ja, nu dispånar han. Intressant. Ja, jag går förbi dem då. Åh, gud! Ja. Jag slog ett par blommor som inte ville lossna. Ja. Jag hittar också Oxy-Daisy här. Alltså? Oopsie Daisy, som vi brukar säga. Oopsie Daisy, ja, det brukar vi. Jag är i en taiga här. Jag tänkte att det skulle finnas en lingonbuske här, men jag skådar ingen. Nej. Vi är på en sån här liten upptäcktsfärd, kan man säga. Du, nu var det ju faktiskt svamp vi skulle ha. Jag tänkte säga att problemet är ju svamp. Ja. Det är ju inte blommorna. Jag har massor med blommor. Vi kanske inte skulle gå ist mer. Vi kanske ska gå tillbaka och gå ett annat håll istället. Ja, så vi slipper hamna jättelångt hemifrån. Ja, speciellt eftersom det inte finns någonting här för oss nu ändå. En sån svampskog hade varit. Nej, men det är så mycket kossor. Jag ska bara ta dem här så jag får böcker, vet du. Men det är också sjukt att vi inte har sett en enda sugarcane då. Ja, jag har ju inte gått vid vatten. Nej, inte jag heller. Nej. Så det är inte jättesjukt. Nej, men alltså, det borde ju stå vid någon vattenpöl. Aj, ja, jo. Du hör mig. I feel you. Shit, det kändes som att den hästen slog tillbaks. Hoppas inte den gjorde det. Nej, det gjorde den faktiskt inte, för jag tog ingen skada. Här är nu är det bara jag som slår och dödar hästar här. Det är jätteotrevligt, speciellt ifall man tycker om hästar. Ja, då är det läskigt. Ska vi försöka mötas upp någonstans? Det tycker jag är på väg tillbaks. Alltså inte south längre utan west. Ja. Hur mycket leder har du? Rätta väst. West, ja. Mm. Jag hittar aldrig den där det står. Jag har 18 stycken. Jag har 8. 8, va? Oh, här är det mer kor. Oh, gud, hjälp mig vad kor det var här. Jaså? Ska jag ta alla eller ska jag bara skita i dem? Nej, men jag tycker du ska ta alla. Ja, vi behöver ju faktiskt enchanting shitset, vet du. Ja, och vi är rätt mycket under marken hela tiden, så att vi får passa på när vi är ute i det fria. This is true. This is true. Vi behöver ju faktiskt inte vara under marken om vi inte vill. Vi skulle kunna bygga en liten bas ovanför nu när det är ljust. Mm, ja, jo. Faktiskt. Men, ja. Då vill jag kutta ner ännu mer träd. Ja. För att inte dö. Kunna ha skelett stå under träden. Eller någon sån brinnande zombie kommer ut där. Då får vi ont. Ja, och det vill vi faktiskt inte ha.
Jag hittar sugarcane. Sugarcane. Jag tänker till pumpapaj. Gör det. Pumpapajen. Ja, du tänker på socker du, ja. Mm, ägg har vi. Pumpar har vi. Ja. Vi får göra en sån, en liten sån automatisk pumpa grejer, typ en 3x3 eller något. Det skulle du kunna göra, en sån superliten. Ja. Och det behöver inte vara någon märkvärdig. En sån som vi hade på Skyblock i... och även i våran Let's Play. Ja. Men vi måste in i Nether på kvarts. Just det. Mannen, det var ju det vi skulle göra idag! Ja, I know. Men nu vart det ju andra godsaker. Ja. Men hur hittar vi svamp? Kanske i den här biomen som är inne i taiga-biomen här. Ja, kanske. Jag har hittat 33 läderisar. Jag har 12. Läderisar. Jag går in i taigan här så ser jag ifall jag hittar någon svamp under träna. Hur många blommor har du? Ja, jag har gått förbi alla blommorna. Jag tänkte att vi hade så många redan. Då är det bara jag som får hila då. Ja, jag har 9. Ja, jag har 59. Men frågan är ju... Det blir ju inte så mycket healing utan svamp. Nej. En av varje svamp och sen är å det... Å andra sidan. Lamer, ja. Så ja. Om vi går in i Nether så är vi typ garanterade svampar. Svar ja! Vi går hem så istället. Ja, jag tycker det. Vi går hem. En portal. Vi gör en portal och hoppar in i Nether. Ja. Vi får göra det gamla fultricket med hinkar. Ja. Vi har inga diamanter till pickaxe. Nej, just det. Det är sant. Men det gör ju inget faktiskt. Va? Nej, nej. Det gamla fultricket funkar ju så fint. Ja, vi har ju faktiskt lava precis jämte oss. Det har vi faktiskt också. Så att det gamla fultricket funkar bra. Sen skulle vi ju kunna gå ner i grottor och så. Där finns ju svampar också, men... Ja, men det är farligt. Åh, nu laggade det. Oh! Jag sa, oj, det gjorde du. Ja. Jajamän. Jag slog på någonting som inte ville dö. Ja. Jag klättrar i berg här. Ja, det är ju direkt obra då. Ja, jag vet inte hur jag kom hit, för jag gick aldrig i något berg för att komma dit där vi var. Nej, det gjorde inte jag heller, men nu är jag i ett berg lik förbannat, så jag vet inte heller hur jag... Jag vet inte vad som hände där. Nej, det här är ju jättedumt ifall man ramlar ner och tar skada här. 2-2-2. Jag tror att jag skrev upp chordsen. Jag känner att det här är inte bra. Jag hittar för övrigt ingen lingon. Ah! Jag vet inte hur jag skulle ha det till, men oj. Det här var högt här. Det där lät farligt. Ja, det är superfarligt här. Ja. Varför har jag inte bara med mig en... Det har jag ju. Emma! Ja. Jag använder min vattenhink. Ja, för att klättra. Ja. Jag kommer hem till dig och så återkommer vi alldeles strax. Jajamän, gott folk. Då är vi här i stugan. Min tänkte säga, men i grottan menar jag. Hej, ja, Sådan. Hej igen. Hej. Du. Ja. Jag tog lite skada. Ja, det gjorde jag med. Jag tog ett halvt hjärta på vägen hit för jag ramlade ner. Ja. Jag blev lite skjuten. Det blev du, ja. Ja. Det var ju inte så bra. Du har tappat 1,5 hjärta. Jag har tappat 1,5 hjärta. Ja, kan det gå. Vad händer här inne? Jag minar lite medan jag väntar på dig bara. Ja, men vi har ju inte... vi har ingen pickaxe, nej. Nej. Har vi hinkar så det räcker? Ja, men det räcker med varsin. Ja, men det är så tråkigt. Här. Det är så tråkigt med så lite. Kan vi inte bara göra ett par tingar till? Det gör absolut ingen skillnad alls. För vi ska göra den jämte lavan. Det är cool. Det ser väldigt varmt ut här. Men om vi gör den här. Ja. På obsidianen här. Ja. Okej, men då börjar du med lava och så börjar jag med vatten, okej? Okay? Mm-hmm. Ja, då byter jag då. Gör det. Så, hot stuff, it's me. Säg till när du sätter dit. Jag kommer sätta den där. Okej. Okay. 1, 2, 3. GG! GG! Så, sätter den uppe på. Ja, men. Jag hade facklan i ansiktet. Jag fick inte sätta den där. Okej.
Godfather. Ja, jag är redo. Ja. Så här gör man portaler på det långsamma, tråkiga sättet, men väldigt, väldigt effektiva sättet. Nu sätter jag den i taket. Vänta, vänta. Ja. Vad är långsamt du är på sättet? Ja, jag trodde du skulle sätta den på det där taket. Jaha. Nästa? Ja. Det är lite läskigt att stå under lavan när jag inte vet när du kommer att placera. Nu kommer du att sätta vänta, den ha. Där. Shush. Vänta. Så. Vänta, var ska jag sätta den? Vad gör du nu? Varför? Jag ska sätta den där det facklan är. Ja, men... Jag ska ju sätta vattnet bredvid. Ja. Ja. Snyggt! Ja, tacka. Och så under. Vänta. Ja. Oh. Jajebula, säger du. Och sista. Jajebula. Så gott folk, nu ska vi bara tända skiten. Okay. Du, vadå? Vet du vad vi kan göra innan? Never mind. Så, tycker inte vi då ska vi hoppas på strula för mycket. Då kommer ut i en grotta. Ja, jag kan ju hoppas att vi kommer ut på ett vettigt ställe. Så att vi inte kommer ut uppe på... högt upp någonstans där ja, vi kan ramla ner. Det kommer vi inte göra när vi är så långt nej, ner här. Så kan vi också hoppas att vi inte hamnar mitt ute i lavahavet. Det hade varit jättetråkigt. Det hade varit superduper tråkigt. Det hade varit superduper tråkigt faktiskt. Är du redo för detta? Ja, jag ska blocka här bara för säkerhets skull. Ja, jag har lyst upp där inne. Men, det var jätteantiklimatiskt det jag gjort nu. Ja. Jag kommer gå in här nu. Japp. Så håller man in ducken som vanligt. Because we never know. Jag gick ut igen. Jag kom precis på en sak. Oj, ja. Jag ville ha med mig material, så jag gick ut. Behöver jag med mig material? Nej, vi fick en jättebra spån här. Jaha, okej. Okay. Jag håller på. Jag kröp ut igen för jag ville ha material med mig, för att jag hade ingen material. Det hade varit så dumt att komma ut och inte ha något material. Material, fattar du material? Ja. Oh. Hallå så. Väldigt bra spån här. Oj, oj, oj. Den här klagar vi inte på. Akta nu så att han kommer att skjuta dig i ryggen där. Ja. Oh! Så. Ja. Byggde in den. Så jag vill inte att den slocknar. Jag ser svamp. Du, den här var faktiskt en riktigt bra spån. Ja, det var det. jag ser faktiskt alla sorters svamp. Båda två, man tror. Ja, men där borta har vi den där rackaren. Ta dem. Jag tar den bruna svampen och så tar vi den röda svampen. Här är massor av bruna svampen. Är det så? Ja. Oh, gud vad låg. Tänk om jag råkar slå någon gris i ansiktet här. Jag stod och tittade på en gast och så spånade den. Jaha, det var ju sig ganska bra. Då slipper vi ta hand om gastproblemet just nu. Jo, men jag siktade. Du, det här var en sjukt bra spår faktiskt. Jag tyckte vi kunde... fått en bättre spån faktiskt. Inte ens nära ett lavahav. Nej, vilket är väldigt skönt. Sen är det ju extremt gasttrevligt här. Amen. För att det är så öppet. Och platt. Gott om XP via kvartsen också. Det är nice. Mm. Hur mycket svamp har du? Jag har 9 rödingar. Jag har 8 bruna. Ja. Jag tänker om vi... För alltså, vi kan ju sätta... Ah! Gast precis bredvid! Gast bredvid! Gast! Jag gittar Tollas. Hej då. Jag ser den inte. Där. Åh, gud vad långt bort då. Nej, det var jättenära när jag såg den första gången. Vi kanske ska gå. Ja, men kan du inte se till att skjuta mot den nu när jag har tagit bort all eld härifrån? Ja. Oh yeah. Ta med den där skiten som du fick från gasten. Vänta, du. Jag måste se om han droppar något. Ja, jag säger det. Ta med den där skiten som du fick från gasten. Ja, men den var ju jättelångt bort. Här ligger supernära. Jag ser en gast här. Jag ser den först. Bam! Haha! It's a me! Gastterio! Okej. Okay. Nu håller jag mina 3 guldäpplen för mig själv. Oh! Varför är de arga på mig nu? Eller är de arga på mig? Nej, det är de inte. De tittar på dig väldigt mycket. Jag tycker att de... Ja... visst gör de det? Ja. Jag går hem. Jag tror vi sticker hem. Vi sticker hem. Vadå 3 guldäpplen? Ja.
You know. Sicken grej. Men du är ju Gasterio, så det är väl... Gasterio! Vi kan göra sånt där man odlar stora svampar. Det kan vi faktiskt göra. Det borde vi göra. För faktiskt. Det får man väldigt mycket svamp av. Men först och främst så ska vi göra en sån här mysterisk boxgrej som vi har pratat om nu i flera dagar. Det har vi faktiskt inte. Nej, vi har pratat om det idag bara. Men, oj, nu gjorde jag en båt. Där har vi dem. Oopsie daisy! Oopsie daisy. Jag behöver några röda svampar. Här. Om man... Kan man kasta. Inte bara... Nej, men det blir bara mushrooms too. Kasta. Ja, men jag gjorde det! Men du tog upp dem igen! Så. Du tog upp dem igen! Ja, men du Gud får hjälp. Kasta dem lite längre bort. Du kan inte kasta dem på fötterna. Pup. Oj. Det hände inget. Pup. Pup. Så. Nu har jag en sån här i mitt inventory. Ska jag testa? Är du hungrig? Ja. Ja, testa då. Hey! It's a working! Gör det? Ja, ja, visst. Jag har ju regenat och det där känns ju som att den regenar längre än vad ett guldäpple gör. Jag vet faktiskt inte. 7 sekunder är det i alla fall. Ja. Så, full 2P! Ja, jag tror att det ger 2 hjärtan den här med. Faktiskt. Oh my god, det var ju skitbra tips. Gott folk, tack för era tips i kommentarsfältet. Jag tycker att har ni mer tips och idéer vad ni tycker att vi ska göra härnäst så får ni jättegärna lämna en kommentar. Vad vill ni se i den här ultra-hardcore-serien? Lämna en liten sån trudelutt där nere så kan vi kanske göra det i framtiden. Men du, jag tror att vi har nästan gjort det vi ska göra idag. Eller det, dagens uppdrag var ju för det första att hitta Oopsie-daisysar. Mm. Och det gjorde vi en hel hög av dem. Eller ja, dagens uppdrag var egentligen att göra Suspicious Stew. Ja, det var det. Det har vi faktiskt gjort. Så jag tror att vi är klara med dagens uppdrag och det gick very, very nice, I must say. Det gjorde det. Så får, vi se vad vi ska hitta. Plus att vi har fixat fiskefarmen så att det funkar skitbra också. Ja, det är med. Just det, glömde jag säga det, men soffan har ju byggt ett grävt ett hål hela vägen upp här. Där uppe. Ja, just det. Ja. Och satt en sån här metal... Hjälp! satt en metal bar där uppe. En metal bar. En metal sån här grej. Metallurgic infuser. Ja, exakt. Yep. Vad sugen jag blev på ett modpack helt plötsligt. Ja, det där får vi kolla närmare på. Men gott folk, kommentera, prenumerera så att ni inte missar nästa avsnitt. Tumme upp så ses vi imorgon. Ha det bra! Hej då! Hej då!